It's much better joke in Swedish. Perfect. Jag heter Tove Thulin Tekton och jag är anrikningschef på Copperstone Resources. Jag ska bygga ett anrikningsverk som producerar koppar. Jag började egentligen som mekaniker när jag var 18. Och så tänkte jag att det var jätteroligt, jag hade jättebra kollegor. Jag blickade ändå mot ledarskapet och chefsrollen och jag fick ju möjlighet att börja då när jag var 22 år gammal. Och jag tänkte när jag sökte att hur svårt kan det vara? Men det var faktiskt ganska svårt. Och speciellt att komma in så pass ung och tjej i ett så mansdominerat område. Varje gång som jag har varit intresserad av en roll, som min första roll och den senare som verkschef, så har jag alltid tänkt att ja, men om de här personerna kan göra det så kan ju jag också göra det. Jag skulle beskriva mig som väldigt relationell. Jag gillar att ha goda relationer i min omgivning. För det som jag har förstått och som jag har insett med den här rollen på Copperstone, där man inte har en jättestor organisation, är att ensam är inte stark. Jag är en väldigt generalist, men jag tror att jag är bra på att få ut andra människors kompetenser och förstå liksom vart de befinner sig bäst och var de gör mest nytta. Det som jag står för är ju att vi ska kunna ha en arbetsplats som är tillgänglig för alla. Sen är det ju det här, när du kommer in till Copperstone så känner du att det är mångfald, du ser det och du hör det också. Och med mångfald, så när vi har olika personer, olika bakgrund, olika kulturer, så främjar vi också oliktänkande och det är det som skapar innovation. Så det tror jag det är bland det viktigaste vi behöver också för den här omställningen som kommer med Industri 4.0. Jag känner mig, jag måste säga det en gång till, jag känner mig unstoppable just nu. När jag sitter här och får göra någonting som är lite utanför det som jag vanligtvis gör. Jag känner mig unstoppable när jag sitter tillsammans med mina medarbetare. När vi känner att vi kanske inte alltid är enade i olika frågor, men vi har en diskussion som liksom främjar lösningar. Då kan jag få riktiga sådana här glädjerus av att vi sitter och diskuterar saker som är ganska svårt, men vi gör det på ett bra sätt och hittar lösningar. Då får jag en känsla av unstoppable.